and listen to some Valley Gray. When I say more, you say fire. In improvisation, där kommer du hamna. Chatta med oss, chatta med din mamma. Det är mycket, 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 mycket vi hör. Ja, mycket stig som är redan åt våra håll. De frågar inte komma så ringa ring en roll. Eftersom vi är de stig gissar kan så betyder det bara noll. Allt det vi gör är kanske som en jävla underdog, underdog, vi är som en parasol. Man brukar din dratt i grann, då har du ingen koll. Men att sin största öppning är som en tennisboll. Så alla har vi våra paroll. Vad kommer hända sen? Lider av skiten, men herre jag har sin publik. Vi lever redan mitt i kallan och liken.